Halloween är slut men skräcken på marknaderna fortsätter. Det ska vi prata om och lite amerikanska och nordiska bolag. Mycket kul. Varmt välkommen till Börslunch. Den 5 november står det i kalendern. Börsraset har dämpat, eller raset var det väl knappt ens, men nedgången har dämpats i Stockholm och mungiporna uppåt i studion tillsammans med Caroline Kalander från JP Morgan Asset Management tillika Kristoffer Arnemark på Ålandsbanken. Rätt dystert. Nasdaq var ändå ner över 2% igår. En klart avbräck i sentimentet i USA. Ja, nu ska man väl kanske ta det lite med en nypa salt i ett avbrott, absolut. Men vi har haft en otrolig börsuppgång så jag tycker det känns kanske lite hälsosamt. Hälsotecken eller panik? Ja, men det har ju varit lite övertänt rätt länge skulle jag säga. Så det är ju naturligt att det blir lite vinsthemtagningar någon gång. Det är väl också den fjärde negativa dagen vi har här på Stockholmsbörsen. Så att, lite tråkigt sen. Ja, men Palantir rasade ju, ses lite som ett emblem för oron över överdriven hås i AI. Jag brukar skoja om att Palantir var 8% har inte handlat så här lågt sedan förra onsdagen. Ja, det är kris nu. Ja, det är kris. Men jag tycker så här, Palantir, man kan tycka vad man vill. Jag tycker att det är ett fantastiskt bolag. Rapporten var superstark egentligen på de flesta key metrics som vi kollar på. Revenue är upp 63% tror jag year on year, så väldigt stark rapport. Men som du säger, det säger en del. Aktien tror jag var upp någonting 170-180% year to date. Så det är inte jättekonstigt att med väldigt höga förväntningar så är nedsidan lite lägre. Rapporten var stark. Men såklart tittar jag på värderingen så är den ganska saftig. Jag tror att konsensus ligger någonstans handlas kanske 200 gånger framåtblickande PE. Vår värdering är snarare 150 kanske, men ändå, det är ganska dyrt. Ja, jag kör ju småbolagsaktier i Norden och vi brukar säga att det är lite högre värderat i tillväxtfacken. Men nu så är det faktiskt lite rabatterat när man tittar under huven som vi gör. Men tresiffriga P-tal är lite magstarkt även för mig. Men det beror självklart om man ställer det i relation till tillväxten och vilken position man har. Jag menar, det är ju få som kan faktiskt beskriva vad de gör för någonting på Palantir. Det är rätt avancerade saker där, men det verkar som att någonting gör de ju rätt för. De växer ju kraftigt och verkar ju spruta in kassaflöden också. Vi hade ju faktiskt Inge Heidon här en gång som skulle berätta för oss vad Palantir gjorde. Jag har redan glömt vad de gjorde. Det var så svårt. De går upp, det är det de gör. Samma som Bitcoin gjorde länge. Jag tog en Bitcoin, vi ska inte prata om Bitcoin, men jag ville ha det som en allmän liksom, sentimentsavbräcksindikator att den var nere på under 100 000 och dippade igår. Någonstans handlar väl allt om att AI, capex, investeringar inom AI, det är väl ändå bränslet i det här rallyt i ganska hög utsträckning. Ja, jo men så är det absolut. Det är det som har drivit på börsen i år och kommer nog fortsatt vara ett väldigt hett topic tror jag även kommande kvartal. Vi ser ju att det man kan se framförallt är att om man ser på capex-investeringar så som vi trodde i början på året så har det bara fortsatt att öka. Så det driver absolut på börsen. Men jag tycker att det är viktigt att poängtera att många av de här stora bolagen de har kassa för att faktiskt göra de här investeringarna. Så det är inte bara att det sker på liksom total utan fundamenta. Vi ser att många av de här stora hyperscalers har liksom extremt starka kassaflöden, väldigt fina balansräkningar, jättefina vinster som är bra mycket högre än gemene börsbolag på S&P. Så jag tycker att det till viss del ser fortsatt positivt ut. Du nämnde Bitcoin, jag vill nämna Dogecoin för att jag väntar fortfarande på att du ska sätta nya all time highs då du äntligen tatuerar dig. $1 ska den upp i, va? Ja, den har en bit kvar tills dess. Den är ner 55% i år. Men vi ska titta på en annan bild som visar koncentrationen i amerikanska börsen då senaste, vad blir det, sedan 85. Så det här är 10-årsperioder där vi ser då vissa bolag som helt enkelt blivit större och byts ut. Och, jag har väldigt dålig syn så att jag har svårt att se. Jag vet att Nvidia i alla fall befinner sig längst här till höger och vi har väl Microsoft också. Du är nordiska småbolag, men jag tänker att du ändå får reflektera kring den här bilden. Nej, men jag tror här kan man ju ändå titta lite på vad Warren Buffett har sagt genom åren och storleken smider sitt egna ankare och tycker att det där är rätt sunt också. Om man tänker tillväxt, var ska det komma ifrån, vilken bas växer man ifrån och från tid till annan så blir det
olika namn blir hetare än andra namn och så koncentreras intresset kring det där. Kapital bara flödar in och så får vi, man kan kalla det för minibubblor eller vad det nu kan vara, i marknadsbilden. Vi såg ju det på Stockholmsbörsen här i millennieskiftet när Ericsson var en oproportionerligt stor del av index och sen när Ericsson gick ner och då följde hela börsen ner med det. Så för att ha en balanserad börsmiljö och någon form av sund miljö så vill man ju ha bolag som kan växeldra över tid och inte att det blir liksom abnormalt stort i respektive sektorer. Alltså, Nokia var ju samma sak i Finland och uppgång och fall. Men nu tycker jag att, och det där är en cykel som går från tid till annan. Och nu helt plötsligt så går Ericsson fantastiskt igen. Och Nokia går fantastiskt igen på att de är med där. Så historien tenderar att upprepa sig. Och nu ser vi kanske lite tillbaka till millennieskiftet igen. Lite historiska paralleller kan man säga. Ja, alltså det man kan säga med den här grafen som jag har tagit med mig idag, det är väl att en stor iakttagelse är att ledarskap förändras över tid. Det är 10-årsintervall här på den bilden. Det är väldigt få bolag som var med på 80-talet som är med idag, eller inget bolag faktiskt. Det är ett bolag som har varit med längst, det är Microsoft som var en av vinnarna från millenniekrisen eller från dotcom-bubblan. Sen en annan iakttagelse är just att vi har sett en enorm market cap-tillväxt på amerikanska börsen och det är ju framförallt drivet av de här stora techbolagen där vi har en väldigt hög koncentration av tech i indexet och på rekordnivåer. Så det är väl någonting vi bevakar mycket noggrant. Jag tror inte att alla de här 10 bolagen kommer vara med om 10 år. Vi får väl se om jag har rätt eller fel. Men det är någonting som vi behöver verkligen titta noga på där. Jag tycker en reflektion att ta med sig härifrån är väl just det du säger, att de flesta bolagen hänger inte med till nästa 10 års topp. Och att det betyder i så fall att det inte i 10-toppen vi ser idag vi antagligen kommer hitta de största vinnarna. Vilket jag tycker är fascinerande. En fråga är förstås om storskogen kommer finnas på den här listan om 10 år kanske. För dagens rapport var faktiskt riktigt hyggligt. Aktien är upp 18% på den rapporten. Man ser också ett förvärv för finska hårvårdsprodukter. Sinch, ett annat uppställnings... Vad skrattar jag? Allt det här är sant. Sinch är ett uppställningsprojekt också. Faller 6% efter en rätt bra rapport tyckte i alla fall jag. Vi förstår inte riktigt vad problemet är. VD Laurinda Pang var här i studion i morse och hon lät positiv. We have a lot of our revenue in US dollars, so that certainly affected us negatively. But we did have, on an organic basis, we had gross profit growth of 5%, EBITDA growth of 8%, and our EBITDA margin is the highest that it's been since 2019. Alltså valutaeffekter drar ner tillväxten, annars hade man haft organisk tillväxt. Där ser vi ju många rapporter att valuta pajar festen lite grann. Vi har svårt att förstå varför Nordea går så knackigt också. Precis, det var ju ändå hyfsat offensiva mål de kom med idag, men de är trots det då ner några procent. Jag tänkte att du, Kristoffer, skulle få reflektera kring det här. Eller liksom, jag vet att ni har tagit hem vinsterna i alla fall europeiska aktier. Gäller det även Norden och hur ser det på Nordea idag? Vi har olika strategier, men i småbolagsstrategin som vi kör så har vi tagit hem en del av våra lokala sparbanker som har gått helt fantastiskt. När vi gick in det här året så var ju Sydbank vårt största innehav. Den har ju gått upp närmare 50% och så det kändes efter 200-300% uppgång här de senaste åren så är det rätt trevligt att ta hem de vinsterna. Och så tittar vi mer och mer mot fastighetssidan då. Debit, kredit, ena räntevinnare, ena ränteförlorare. Men helt plötsligt så har räntevinnarna gått så himla starkt. Så det är också en cykel som går från tid till annan. Så vi tittar mer och mer på real estate. Vi tycker att sparbankerna börjar se fullvärderade ut. Storbankerna som du var inne på är lite för stora för oss, men de ser lite mer rimligt prissatta ut. Men i sparbankerna har det funnits också en viss M&A-premie för att man tänker att de kommer bli uppköpta av andra. Då. Men nu visar det sig att Sydbank istället konsoliderar andra som man gjorde en affär här. Det finns så länge sedan att man mer eller mindre köper upp 2 mindre spelare. I själva verket så trodde man kanske att Sydbank själva var en utköpskandidat. Så det är... Ja, att ni säljer, älskat, köper, hatat. Om man får vara lite... Ja, men vi gillar att göra det svårt för oss själva. Att, när man köper missförstådda bolag så tenderar man att vara lite tidig. Man går ju trots allt mot en marknadstrend. Men det är ju... Vi är ju aktieanalytiker i vår kärna och i förvaltningen, så vi är väldigt analysdrivna. Så vi allokerar ju kapital dit vi känner att vi har absolut bäst risk-reward. Och då känner vi att
att förväntansbilden, och nu tittar vi på positionering, så är var och varannan jättelång europeisk bank. Det har ju varit en fantastisk liksom investering det senaste året och inte minst i år. Så det börjar tyvärr bli lite crowded, skulle jag säga. Och å andra sidan så är det ett väldigt, väldigt stora undervikter i fastigheter som trots liksom, ett positivt räntedelta inte har alls gått. Men då är frågan, bara för att någonting inte har hänt, innebär det att det aldrig kommer hända? Eller innebär det bara att man har kursbränslet framför sig? Så vi landar väl lite i den tanken. Någon reflektion när du hör det här resonemanget? Ja, men jag kan väl säga så, på de strategierna jag täcker, där har vi en ganska stor övervikt i financials generellt. Kanske mer av de stora bankerna faktiskt och mindre av de regionala bankerna i USA som har lite andra problem. Kreditoro som har kommit tillbaka. Precis, så där är vi underviktade, medan vi gillar många av de stora bankerna, även investmentbanker, där vi ser många katalysatorer, starka earnings rent generellt, men också insurance tycker vi om, vissa paymentsbolag tycker vi också om, så generellt positivt. Kan flika in att Sampo kommer en stark rapport idag, det ska vi inte prata så mycket om. Nej, men jag tänker ett annat stort bolag som också varit ganska hatat är ju Novo Nordisk, men jag vill först då nämna danska Ambu inom medicinteknik som faller tvåsiffrigt, närmare 15%. Och det här är ju, som jag förstår det, då anledningen verkar ju vara att man guidar framåt och guidningen duger inte. Men det jag tyckte var spännande i guidningen är att man guidar för då marginalen inklusive tullar och exklusive tulleffekter. Och det är ändå 2 procentenheter då som diffar mellan de här två. Jag tycker det här är intressant. Är det så att du tror att många företag nu kommer absorbera de här tullkostnaderna man ser i USA? Eller vad kommer hända där? Det beror såklart på vilket bolag man pratar om, men generellt sett så kan man säga att amerikanska bolag har väldigt, väldigt starka marginaler, otroligt mycket starkare marginaler än till exempel europeiska peers. Så det finns utrymme att ta en del på marginalerna. Vi har gjort mycket analys såklart, inte bara vi utan det är alla i branschen, men vi har gjort mycket analys på det här och ser ju att om man ser vad bolagen säger i liksom earnings, i deras med rapporter och konferenssamtal därefter, så om man kör all den här datan från Q2, vi håller på att göra det med Q3 just nu och det är ungefär samma bild. Men då har vi kört det i LLM, liksom försökt att få en blick på det stora hela, vad som de faktiskt säger att de kommer göra. Då ungefär drygt 25% av bolagen säger att de kommer absorbera en del av de här kostnaderna. Men uppemot 40-45% säger att de tittar väldigt mycket på att ändra supply chains. Det är något som tar ganska lång tid, till exempel bygga nya fabriker, ta hem, onshore. Det tar tid, så det är ingenting vi kommer se på kort sikt, men det är absolut något som också kommer driva en viss inflation, för att flytta produktionen närmare hem tenderar att vara lite dyrare. Så det är något vi tittar mycket på, men jag tror att många bolag har möjlighet att absorbera en del av kostnaderna. Men det beror såklart på vilken bransch. Många av konsumentbolagen kommer ha svårare där det är lägre marginaler. Så verkligen individuellt på bolagsnivå. Har du någon Ambu-spaning? Jag tror att ni äger den. Ja, dessvärre gör vi det. Nej, men jag gillar Ambu. Jag tycker det är ett fantastiskt bolag som körde i diket faktiskt för några år sedan. Och det är rätt sällsynt att man kör i diket organiskt, vilket man gjorde. Man hade en för detta vd som gasade väldigt hårt med produktlanseringar. Man anställde 500 sales reps i USA, rätt dyrt. Och så var man tvungen att retirera från den strategin och fokusera på core. Men underliggande så är det ju engångsendoskopi det handlar om, vilket är en fantastisk tillväxtmarknad. Det är 60% av affärer nu, från att vara en mycket mindre del historiskt. Man uppfann ju kategorin 2009. Så man konkurrerar bland annat mot Boston Scientific i USA. Då. Och USA är ju 50% av Ambus affär. Så det är klart att har medicinteknik som går på export, det är klart att man är exponerad mot de nya reglerna. Men så har man produktion i Mexiko och man har, man ser över hela sin produktionsfootprint. Men man är tydligt världsledande, man har tydligt produktledarskap och man är faktiskt har kostnadsfördel jämfört med kinesiska leverantörer, vilket är rätt otroligt för att vara en medicinsk teknisk operatör från Europa. Då. Så vi gillar det. Vi tycker management är absolut i toppskiktet av medtech i Europa och i Norden. Men det är ju återigen missförstått och det har blivit lite mer missförstått efter den här danska guidningen. För som du var inne på, man gör egentligen en hedge där med 2% tullestimerade kostnaden. Man stängde i år på 13% rörelsemarginal och egentligen exklusive tullar så är det 14-16. Så man är ändå på den här marginalresan. Egentligen ser vi att caset är intakt, men att det blev 2 steg tillbaka idag, tyvärr. Kan vi kalla det för ett köpläge? Absolut, vi köpte mer idag. Alltså.
Du är ju småbolagsförvaltare. Vi ska prata om ett bolag som inte är småbolag än, men på väg dit. Novo Nordisk har rapporterat och justerat ner sina prognoser igen. Man gör inget annat än att justera ner prognoser där borta i Danmark. Så här ser det ut nu. 4-7% är det här. Ja, det är ebit-tillväxten som har tagits ner från ett tidigare spann som sträckte sig från 4 till 10 och tidigare så var det upp till 16 och tidigare var det ännu högre. Kort reflektion. Nej, men jag har ju följt det där lite från sidlinjen eftersom det är alldeles för stort bolag för oss än så länge också. Men det är ändå fascinerande. Novo var ju länge Europas största bolag och vi pratade lite om crowded trades. Så det här var väl det absolut bästa man kunde äga för 1,5 år sedan. Det fanns inga risker. Nu ser alla jättemycket risker överallt. Aktierna har kommit ner, multipeln har kommit ner väldigt mycket. Så det är mycket av multipeln som har kontraherat här. För vinsterna, om man tittar absoluta tal så taktar det på. Sen så tycker jag att jag blir lite konfunderad när man ser paniken som verkar råda. Att man slänger både ut styrelsen, ledningen, gör omtag på strategin, skär ner på R&D. Det känns panikslaget. Och då undrar man ju vad är det vi inte ser i siffrorna ännu som förväntas komma. För att man agerar ju, tycker jag, rätt märkligt. Men som sagt, jag är ingen specialist på Novo. Men det här föder ju in i hela den danska marknaden. Och nu kanske det danska aktiemarknadens självförtroende stukat. Så vi ökar ju allokeringen mot Danmark faktiskt. Vi gillar att gå mot krisen lite därifrån. Och titta mer på danska bolag nu som dras med i den här allmänna bäsen skulle jag säga, men som inte har så mycket med det där att göra ändå. Jag vill titta på en kursgraf som vi har mot då Novo Nordisk och Eli Lilly, för det var ju en rapport vi fick i förra veckan. Hur var den rapporten om vi jämför med Novo Nordisk istället? Ja, den var ju lite mer positiv kan man säga. Eli Lilly hade en väldigt stark resultatutveckling i tredje kvartalet. Fin tillväxt, höjda prognoser. Aktien har gått ganska starkt. Hade lite hack i kurvan tidigare i år. Men på det stora hela så har ju Eli verkligen outperformat Novo Nordisk med en stor marginal. Jag tror att Novo Nordisk pikade någon gång maj 2024 ungefär och gått rätt ner i källan sen dess. Amerikansk hälsovård generellt då, är det en sektor ni är tunga eller lätta i? Den är vi ganska lätta i faktiskt. Samma som här, vi kanske föredrar viss medtech, lite lättare att analysera även om det också varit lite svårt. Stor Big Pharma är svårt, det är väldigt kontroversiellt i USA. Man ser vad man nu tycker om administrationen, så Trump och hans administration är väldigt deregulation i de flesta sektorer, väldigt business friendly. Men ser man på healthcare är det ju precis tvärtom. Så det är någonting som vi är ganska underviktade trots att värderingarna är väldigt billiga. Hinner vi med lite kort värderingssnack också? Ja. Jag kan sitta här hela eftermiddagen. Exakt, det är bara tekniken som hade blivit arg på mig. Men vi kan väl kika på den. Ja. Prioritera rätt nu. Vi kan väl kika på just värderingskrav på USA. Jag tycker det är fascinerande, för man pratar ju också ofta om att USA är så himla dyrt och Europa är så himla billigt. Sen så glömmer man att det finns en anledning som kallas för vinsttillväxt. Och det är väl det vi ser i den här grafen, eller hur? Ja, precis. Generellt sett i mitt jobb senaste, jag kan inte komma ihåg hur många år, så har det hela tiden varit USA är dyrt, USA är dyrt, USA är dyrt. Och ja, nu är det faktiskt ganska dyrt. Men justerar man för tillväxt, justerar man för både man kan titta på det på massa olika sätt. Konsensusestimaten har kommit ner för Europa väldigt mycket. Konsensusestimaten har gått upp för USA väldigt mycket. Vi har levererat på den amerikanska sidan. Vi har en jättefin, inte jättebred ska tilläggas, så den är fortsatt väldigt driven av de här stora techbolagen. Men earnings nu för Q3 starkt. 75% av market cap har rapporterat hittills. Ser bra ut. Vi har en jättestark tillväxt, starkare än vad många analytiker hade räknat med. Vi höjer estimaten för året. Så jag tycker att visst, det är inte dyrt på 23 gånger framåtblickande PE på S&P 500. Jämfört med Europa tycker jag fortfarande, givet allting, att det ser ganska bra ut. Sen får man också, tycker jag, man måste tänka på att index idag kontra för 20 år sedan, om man ser på lång sikt, på lång sikt är det väldigt dyrt. Men på lång sikt har också index förändrats otroligt mycket. Du ska handla tech på en högre multipel än vad du handlar energi till exempel. Men såklart får man kanske inte bara köpa hela index utan vara lite selektiv. Dyrt i USA, egentligen är tiden ute, men du har ett case med lite
Amerika-exponering som jag tror att vi ska avhandla. Jag vet inte om jag hinner det på 30 sekunder. Det är lite komplext. Men, skaffa barn, enkelt. Det är det så enkelt. Det blir svårare och svårare. Tittar vi global fertilitet så är det på väg ner kraftigt. Jag var träffad på Vitrolife här för ett tag sedan i Göteborg. Fantastiskt bolag på många sätt och vis. Jag tittar på det här bolaget i 5-10 år och försökt få grepp om värderingen. Det var väl det som har varit utmanande. Nu har aktien kommit ner. Multiplar har kommit ner ännu mer. Och på den här nivån så började vi ackumulera rätt mycket aktier. Inte minst i somras då vi försökte bygga en större position. Men det fanns inte så mycket säljare. Och det brukar ofta vara tecken på en hållbar botten. Men det här är ett fantastiskt bolag med... Det finns inte någonting som är mer strukturellt rätt än Vitrolife skulle jag säga. Barn i framtiden och ett samhälle som inte föder några barn har ingen framtid. Så enkelt är det. Varför ser kursgrafen ut som den gör då? Nej, men det är en rad olika anledningar. 2021 så var det absolut hetaste. Man gjorde det här förvärvet av Igenomics. Tyvärr, man förvärvade till sig problem. Man köpte det alldeles för dyrt. Fick genomleva den omstruktureringen. Och efter det så har tillväxten kommit ner. Barnafödandet har ju kommit ner globalt också. Men behovet framåt är ju väldigt stort. Och inte minst eftersom IVF-behandlingar är ju lite mer discretionary kontra annan healthcare som kanske är helt nödvändigt. Så man kan skjuta upp det om man känner att man inte riktigt har råd. Och det är det jag tror att vi har sett här de senaste åren, att man har skjutit upp familjebildandet. Vi skaffar ju barn i regel allt senare i åldrarna och fertiliteten går ner. Det toppar ju någonstans där runt 25 år. Och ju senare man skaffar barn desto svårare blir det. Och inte minst nu då när fertiliteten går ner av andra anledningar också. Miljögifter, bekämpningsmedel, allt annat. Så det är liksom en kraft som kommer från två olika håll. Och vill man ha någon form av ekonomisk tillväxt över tid så är det produktivitetstillväxt och befolkningstillväxt. Befolkningstillväxten är... Det kan AI fixa. Ja, men då får man ju räkna in rätt stora kliv i produktivitetstillväxten. Jag vill avsluta här. Tyvärr, vi hade många punkter kvar på agendan. Det brukar vara ett bra tecken när vi har tagit över. Att det var kul. Jag tyckte konsumentplånboksaspekten är intressant. Jag hade egentligen bättre summera rapportsäsongen och få mycket mer i USA-intryck. Men amerikanska konsumenter är något som håller mig lite vaken på natten. Har du någon avslutande reflektion? Ja, men det är helt korrekt. Det är egentligen, om vi ser på de rapporterna som har inte levererat så starkt, så är det framförallt retail och konsumentbolag. Så där börjar vi har pratat ganska länge om att low income consumer har lite mer challenges. Nu börjar vi kanske trappa upp på middle income, vilket är oroväckande. Framförallt med tanke på att USAs BNP drivs till 60% plus av konsumtion. Så någonting som verkligen är lite oroväckande. Jag tycker fortfarande att konsumenten är ganska solid. Men AI Capex ska rädda allt. Låter som jag. Ja. Det var ingen ironi. Det var konstaterande. Imorgon. Ja, det blir det alltid. Varje dag tänkte jag säga, förutom på helgen då vi tar lite paus. 11:45, samma tid, samma kanal. Tack för oss. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.